Tack, ja. God middag och välkomna hit till TV2 så här på nyårsaftonens eftermiddag. Långfilm ska vi börja dagen med, två stycken faktiskt. Först ska vi följa med hela nio halvan till Honolulu och 15.30 kommer en svensk familjekomedi som handlar om en pappa som mer eller mindre mot sin vilja helt plötsligt tvingas vara pappaledig och ta hand om sina barn med alla de praktiska problem och bekymmer som det kan innebära. Kan tyda på ägg heter filmen och den kommer alltså 15.30. Men nu, hela och halvan, i en av sina kanske bästa filmer gjord 1934.